Jag blir tokig på så här ryktespridning som inte har någon verklighetsförankring. Det här, det är fem myter om mat som verkligen inte stämmer. Det här, det är citronsyra. Det finns i mängder med saker runt omkring oss. Och jag använder det personligen jättemycket när jag gör saft, drickor, sylter, ja, you name it. Men det finns också folk som hävdar att de är allergiska mot citronsyra. Och det här är ungefär lika mycket vetenskapligt bevisat som elöverkänslighet. Allergi, det innebär att du är överkänslig mot ett visst protein. Pollen, ja, det är jättemycket protein i det. Citronsyra, not so much. Citronsyra är nämligen inget protein, det finns inget protein i det. Ändå hävdar folk i envishet, fast det finns ingen vetenskap som bevisar det, att de är allergiska mot det. Men då säger folk så här: men vänta, jag uteslöt all citronsyra ur kosten och nu mår jag mycket, mycket bättre. Det är någonting som är fel med det, och det är ju framställt av mögel. Vet du vad som är mer framställt av mögel? Penicillin. Bara för att någonting är framställt ur mögel så innebär ju inte det att slutprodukten har en massa mögel i sig. Och ja, det som stör mig så himla mycket med det här är inte det att folk utesluter citronsyran ur kosten. Det är att de dels hävdar att någonting är farligt helt utan vetenskaplig grund. Och dels också så går de inte till en läkare för att ta reda på vad det egentligen det är som gör dem sjuka. När det kommer till exempel elöverkänslighet, och det här är ju så sjukt känsligt område. Men så finns det ju inga bevis. Men vad folk gör är att de säger, men jag är elöverkänslig, och så tar de bort all el och så hävdar de att de mår bättre. När de kanske egentligen behöver hjälp på andra sätt. De kanske bara behöver prata med någon. Jag säger inte att det alltid är så enkelt, men ni förstår poängen. Citronsyra. Gå till en läkare, ta reda på vad som är fel. Och jag fick en kommentar från en tjej som skrev att hennes mamma hade liksom börjat tagit bort all citronsyra. För hon menade på att hennes lilla syster var allergisk mot citronsyran. Det är ju vansinne. Gå till en läkare och kolla upp vad problemet är. Liksom, och lös det på den vägen istället. Förlita er på vetenskapen och sluta med massa huskurer. Det är ju inte 1700-talet. Det här är en av mina favoritgrönsaker. Det här är en morot. Morötter är jättegott. Morötter är fantastiska för man kan dra upp dem ur jorden och äta dem liksom råa, och de är hur goda som helst. Men vill du veta en sak? Hur nyttiga en morötter är, så är de ännu nyttigare om man kokar dem innan. What? Ja, det här är ju lite lustigt eftersom att vi idag leds in i tron att allting som är rått är så mycket nyttigare för kroppen och så mycket bättre och härligt. Och det stämmer ju inte. Det är ju rent av bullshit. De näringsämnen som finns i den här moroten blir mycket lättare för kroppen att ta upp om vi först har brutit ner den lite genom att koka den ett tag. Konstigt? Ja. Vetenskap? Ja. Det är inte svart eller vitt. En del grejer ska man äta rått. Jag menar, det är ju jättebra. Det är tuggmotstånd och sådana saker i den. Och de är fantastiska rårivna och det är ju jättegott. Men om du ska börja hävda vad som är nyttigast? Jag är inte så säker. Det här leder oss också in på ett annat litet hatobjekt jag har just nu. Raw food i all ära. Det är så härligt på något vis. Allt ska man peta i sig. Man behöver inte tillaga någonting. Grönkål till exempel. Fast grönkål är helt vansinnigt att äta för mycket av. Eller rabarber, garanterad njursten. Men cashewnötter. Du vet så här, cashewsmör. Alla sådana grejer som liksom hela den här raw food-rörelsen. Jag säger inte att det är fel att äta mera frukt och grönt. Jag tycker det är fantastiskt. Men man måste kunna vara lite varierad. Och framförallt vara, som sagt, inte så himla svart eller vit. Cashewnötter. Som man gör cashewsmör på, cashewmjölk, och man har i sina så här fikon, daddelkakor som är så här raw foodbollar med cashew. Vill du äta någonting roligt? Cashewnötter är helt råa, de är ju tokgiftiga. Det är inte alls bra att äta dem. Så vad man gör är att man ångar dem i 82-83 grader. Därför att man behöver få ut det här giftet som naturligt finns i dem. Sen så säljer man dem i butikerna. Raw? Not so much. Och vad är poängen? Ja, allt är inte perfekt bara för att det är raw. Och allt som man tror är raw är inte raw. Mikrovågsugnen är ett fantastiskt hjälpmedel i köket. Man får inte cancer av den. Det funkar inte ens så. Det är radiovågor som får vattnet inuti livsmedlet att börja röra på sig snabbare. Och ju snabbare vattnet rör på sig, desto varmare blir det. Och därför värms det upp. Det innebär också att mikron, helt tvärt emot vad liksom massvis med sajter hävdar, nej, mikron förstör inte näringsämnen i maten, snarare tvärtom. Det är ju på många sätt en mycket mer skonsam hantering av maten som gör att den snabbare blir tillgänglig, den blir snabbare varm. Och i och med att man inte behöver utsätta den för värme lika länge så behålls mera näringsämnen. Vilket förstås helt emotsäger det jag sa om moroten, men det har att göra med att kroppen har lättare att ta upp det som man bryter ner. Ja, ni förstår vad jag menar. Min poäng är så här. Nästa person som säger till er, ej, värm det inte i mikron, du förstör alla näringsämnen. Be dem läsa på lite.
Slutligen en sak som jag känner på mig att vi kommer att prata mycket, mycket mer om. Är det någonting som är populärt idag så är det detox. Man ska detoxa gifterna ur kroppen. Det är aldrig någon som berättar vilka gifter som man ska ta ur. Därför att det lustiga med våran kropp är nämligen att det lagras inga gifter i kroppen. Dels så har vi ju en lever som sköter om reningen av kroppen. Vi kan kalla den för kroppens reningsverk. Och så har vi njurarna som hanterar bland annat urinet, eller kanske bara urinet. Men det viktigaste att komma ihåg i det här, det är levern. Den tar hand om gifterna. Hens, om man dricker ohyggliga mängder alkohol så blir levern skadad. Den kan skadas av andra saker också. Varför? Jo, därför att den ger sig på allt det här. Den försöker fixa det. Den tar hand om det här. Vår kropp är ju fantastisk på det viset. Tanken på att man ska kunna dricka massa juicer för att driva ur gifterna som lagras i kroppen är ju egentligen helt befängd. För det första, vart lagras de här? Ska 3 dagars juicedrickande göra att kroppen bara... vänta, jag släpper ifrån mig allt det här. Som ligger det lagat in som en klump i tarmarna då? Eller? Jag fattar liksom inte. Det är aldrig någon som förklarar det här. Det är bara så här, få en ny start och få ut gifterna ur kroppen och reboot your body. Och det är bullshit, det är vad det är. Det är ett jävla uselt sätt att försöka sälja på oss en massa grejer som förvisso säkert är nyttiga på många sätt. Men som är liksom, det är ett skämt. Varför ska man komma med en massa falska hälsopåståenden för att sälja grejer för? För mig räcker det så här. Den här juicen, den består av spenat, ingefära, äpplen, apelsin, mandarin. Och den är jättegod. Way, absolut, grymt. Jag köper 10 flaskor. Men när det börjar bli en massa så här hälsoargument. Fan, jag såg ett företag som hade som hälsoargument så här: det är cayennepeppar i den här. Och cayennepeppar boostar ämnesomsättningen. Det gör den. Men du måste äta ohyggliga mängder. Och då går ämnesomsättningen upp lite grann under en extremt kort tid. Och de hade ju jävla pinch i det här. Och då blir det så här kvacksalveri. Och hela detox-grejen, det är kvacksalveri. Och nästa person som försöker få dig att börja någon detox för att rensa kroppen på gifter, be dem dra åt helvete bara. All right, det här var 5 myter om mat. Och om ni vill, om ni tycker det här var bra, tryck gärna på like. Och vill ni se mer, då kan vi göra en del 2. Det vore ju jättekul, för det finns massor med såna här saker vi kan ta upp. Och jag hatar att vara så här negativ, men vi måste lära oss liksom vad det är för finns rena bluffar och som vi omger oss med. Och ja, om du inte redan prenumererar så gör det.